Mitt namn är Emma Moreau och människor säger ofta att jag aldrig ger upp. Men jag har inte alltid varit så stark. Det fanns en tid då jag kände mig svag, rädd och helt vilse. Sanningen är att styrka inte är något man föds med. Ibland tvingar livet dig att bygga den långsamt, steg för steg genom smärta, svåra val och kärlek. Jag växte upp i en liten stad där livet var lugnt och enkelt. Alla kände varandra och de flesta familjer levde enkla liv. Mina föräldrar arbetade mycket hårt för att ta hand om oss. Min far reparerade bilar och min mor sålde hemlagad mat på marknaden. Vi hade inte mycket pengar, men vi hade tillräckligt för att leva. Viktigast av allt var att vårt hem var fyllt av kärlek. Min mamma brukade ofta säga något som jag aldrig glömde. Hon sa: Emma, livet kommer inte alltid att vara lätt, men om du fortsätter framåt kommer du alltid att hitta en väg. På den tiden förstod jag inte hur viktiga dessa ord var. När jag var ung drömde jag om att bli lärare. Jag älskade att läsa och att lära mig nya saker. Jag föreställde mig själv stå framför en klass och hjälpa barn att lära sig och upptäcka världen. Det var en vacker dröm och under många år trodde jag att den skulle bli verklighet. Men livet följer inte alltid våra planer. När jag var 21 år gammal förändrades allt. Jag träffade en man som hette Daniel. Han var charmig, självsäker och full av stora drömmar. Han talade om att resa, starta ett företag och bygga ett bättre liv. När han pratade kändes det som om allt var möjligt. Jag blev förälskad mycket snabbt. Nu när jag ser tillbaka förstår jag att kärlek ibland kan göra en blind. På den tiden såg jag bara hans goda sidor. Jag ignorerade de små tecknen på att något var fel. Men när man är ung och hoppfull tror man att kärleken kan lösa allt. Daniel och jag gifte oss efter ett år. Det var ett litet bröllop med bara vår familj och våra närmaste vänner. Jag minns hur jag stod där i en enkel vit klänning, nervös men lycklig. Jag trodde verkligen att jag började ett underbart nytt kapitel i mitt liv. Under en tid kändes allt perfekt. Vi flyttade in i en liten lägenhet i staden. Den var inte stor, men den kändes som vårt eget hem. Daniel arbetade inom byggbranschen och jag fick ett jobb på en förskola. Jag älskade att vara bland barn. Deras skratt gjorde mina dagar ljusare. 2 år senare hände något som förändrade mitt liv för alltid. Jag blev mamma. Dagen då min son föddes var den lyckligaste dagen i mitt liv. Jag minns fortfarande hur jag höll honom för första gången. Han var så liten och skör med små fingrar och lugn andning. I det ögonblicket kände jag mer än lycka. Jag kände ett djupt ansvar. Vi gav honom namnet Lukas. Från första stund blev han centrum i mitt liv. Varje leende, varje liten rörelse och varje ljud han gjorde kändes speciellt. Jag lovade mig själv att alltid skydda honom och ge honom det bästa livet jag kunde. Men livet var på väg att sätta det löftet på prov. När Lukas var 3 år gammal började Daniel förändras. Till en början var förändringarna små. Han började komma hem sent. Ibland verkade han avlägsen, som om hans tankar var någon annanstans.
När jag frågade honom vad som var fel sa han att han bara var trött efter jobbet. Jag ville tro honom, men innerst inne kände jag att något var fel. Med tiden växte avståndet mellan oss. Mannen som en gång talade om drömmar och framtiden sa nu väldigt lite. Ibland satt han tyst vid bordet och tittade på sin telefon eller såg på TV utan att säga ett ord. En kväll efter att Lucas hade somnat bestämde jag mig för att prata med honom. Daniel, sa jag mjukt, är allt bra mellan oss? Han tittade på mig ett ögonblick och tog ett djupt andetag. Jag tror inte att jag är lycklig längre, sa han. Hans ord kändes som en chock. Vad menar du? Frågade jag med darrande röst. Jag känner mig instängd, sa han. Det här livet, den här rutinen, det är inte vad jag ville. Jag såg på honom, oförmögen att förstå. Det här är vår familj, sa jag tyst. Lucas behöver oss. Han såg bort. Jag vet, sa han. Men jag vill ha något annat. Det ögonblicket var början på slutet. Under de följande veckorna blev vårt hem tyst och obekvämt. Vi pratade mindre och mindre. Ibland kändes det som om vi var främlingar som bodde i samma hus. Sedan, en morgon, föll allt samman. Jag vaknade tidigt, som alltid, för att göra frukost åt Lucas. Men när jag gick in i vardagsrummet kändes något fel. Daniels resväska var borta. Först trodde jag att han hade tagit den till jobbet. Men när jag kontrollerade garderoben såg jag att många av hans kläder också saknades. Mitt hjärta började slå snabbt. Jag tog upp min telefon och ringde honom. Han svarade efter några sekunder. Daniel, var är du? Frågade jag. Det blev en lång tystnad. Sedan talade han. Jag är ledsen, Emma. Jag kan inte göra det här längre. Mina händer började skaka. Och Lucas? Frågade jag med en röst som nästan brast. Han kommer att klara sig, sa Daniel mjukt. Sedan avslutades samtalet. Precis så försvann det liv jag trodde på i ett enda ögonblick. Jag stod mitt i vardagsrummet och stirrade på den tomma plats där hans resväska hade stått. Jag kunde inte röra mig på länge. Mitt sinne kändes tomt, som om allt plötsligt hade stannat. Sedan hörde jag mjuka fotsteg bakom mig. Mamma, sa Lucas med en sömnig röst. Jag torkade snabbt bort mina tårar och vände mig om. Han stod där i sin lilla pyjamas och höll sin favoritleksaksbil. Var är pappa? Frågade han. För ett ögonblick visste jag inte vad jag skulle säga. Hur kunde jag förklara något så smärtsamt för en 3-åring? Jag böjde mig långsamt ner och höll honom nära. Pappa var tvungen att åka bort ett tag, sa jag försiktigt. Lucas förstod inte riktigt, men han nickade lite. Okej, sa han mjukt. Den morgonen låtsades jag att allt var normalt. Jag gjorde frukost, låg mot Lucas, hjälpte honom att klä sig och tog honom till förskolan innan jag gick till jobbet. Men inombords kände jag mig helt krossad. Jag visste inte hur jag skulle betala hyran ensam. Jag visste inte hur jag skulle uppfostra Lucas på egen hand. Och mest av allt visste jag inte om jag var stark nog för det som väntade. Den kvällen efter att Lucas hade somnat satt jag tyst vid fönstret och tittade på stadens ljus. Min mammas ord kom tillbaka till mig. Livet kommer inte alltid att vara lätt, men om du fortsätter kommer du att hitta en väg. I det ögonblicket gav jag mig själv ett tyst löfte. Oavsett hur svårt livet blev
oavsett hur trött eller rädd jag kände mig, skulle jag aldrig sluta kämpa för min son. För från och med den dagen var jag inte bara Emma längre. Jag var en mamma. Och detta var bara början på berättelsen om en mamma som aldrig gav upp. Efter att Daniel hade lämnat oss började livet förändras mycket snabbt. Till en början hoppades jag fortfarande att han skulle komma tillbaka. Varje gång min telefon ringde trodde en liten del av mig att det kanske var han som ringde för att säga förlåt. Jag föreställde mig honom stå vid dörren och be om en ny chans. Men dagar blev till veckor och veckor blev till månader. Telefonen ringde aldrig. Långsamt var jag tvungen att acceptera en smärtsam sanning. Daniel skulle inte komma tillbaka. Den känslan var som att förlora allt igen. Inte bara min man, utan också den framtid jag hade drömt om. Livet vi planerade tillsammans var borta, som rök som försvinner i luften. Men trots att mitt hjärta gjorde ont stannade inte livet. Räkningar behövde fortfarande betalas. Hyran måste täckas. Lukas behövde fortfarande mat, kläder och kärlek. Och plötsligt vilade allt ansvar på mig. Till en början försökte jag behålla mitt jobb på förskolan samtidigt som jag tog hand om Lukas. Varje morgon vaknade jag före soluppgången. Jag gjorde frukost, packade Lukas lilla väska och gick med honom till förskolan där jag arbetade. Under dagarna tog jag hand om andras barn medan jag oroade mig för mitt eget liv. Jag log, lekte spel och läste sagor för barnen. Men inom mig var mitt sinne alltid fyllt av oro. Hur mycket pengar har jag? Kommer det att räcka den här månaden? Sanningen var svår att acceptera. Det räckte inte. Förskolan betalade inte mycket och att uppfostra ett barn ensam i staden var dyrt. Hyra, mat, elektricitet och skolmaterial, varje kostnad kändes tyngre eftersom jag skötte allt på egen hand. Vissa kvällar, efter att Lukas hade somnat, satt jag vid köksbordet med ett anteckningsblock. Jag skrev ner varje utgift om och om igen, i hopp om att siffrorna på något sätt skulle förändras. Men det gjorde de aldrig. Jag visste att jag var tvungen att hitta en annan lösning, så jag började leta efter extra arbete. På kvällarna, efter att ha slutat på förskolan, städade jag hus i närheten. Det var inte lätt. Mina händer blev nariga och min rygg värkte ofta av att böja mig och skura golv. Ibland kände jag mig generad, inte för att arbetet var fel, utan för att jag en gång drömde om att bli lärare. Istället städade jag kök och badrum sent på kvällen bara för att överleva. Men varje gång dessa tankar kom tittade jag på Lukas som sov lugnt i sin lilla säng. I det ögonblicket försvann känslan av skam. Ingenting var viktigare än att ge honom ett tryggt och stabilt liv. Lukas växte snabbt. När han var 5 år började han ställa frågor om sin far. Mamma, frågade han en kväll medan han ritade med sina kritor. Varför bor inte pappa med oss? Mitt hjärta knöt sig. Jag hade föreställt mig detta ögonblick många gånger, men när det väl kom var det fortfarande svårt att tala. Jag satte mig bredvid honom och strök honom försiktigt över håret. Ibland gör vuxna misstag, sa jag mjukt. Men det är inte ditt fel. Lukas såg på mig med sina stora nyfikna ögon. Älskar pappa mig fortfarande? Frågade han.
Den frågan gjorde mer ont än något annat. Jag höll honom nära och gav det enda svar jag var säker på. Jag älskar dig mer än något annat i denna värld. Lukas kramade mig hårt. Och i det ögonblicket förstod jag något viktigt. Även om vår familj var trasig fanns kärleken fortfarande där, och den kärleken måste vara nog. Åren gick långsamt, fyllda av hårt arbete och små segrar. Lukas började skolan och han blev snabbt en av de bästa eleverna i sin klass. Hans lärare berättade ofta för mig att han var nyfiken, vänlig och flitig. Varje gång jag hörde det kände jag mig stolt. Men jag kände också press. Jag ville ge Lukas alla möjligheter i livet. Jag ville att han skulle studera, växa och uppnå drömmar som jag själv inte kunde nå. Men pengar var alltid ett problem. Det fanns dagar då jag åt mindre så att Lukas kunde äta bättre. Det fanns nätter då jag arbetade så sent att mina fötter gjorde för ont för att jag skulle kunna gå hem. Ändå klagade jag aldrig eftersom varje uppoffring hade ett syfte. En kall vinterkväll hände något som jag aldrig kommer att glömma. Jag hade just kommit hem efter att ha städat en liten restaurang. Mina kläder luktade tvål och mat och min kropp kände sig mycket trött. Allt jag ville var att sätta mig ner och vila. Men när jag öppnade dörren såg jag Lukas sitta vid bordet med sina skolböcker. Han tittade upp och log. "Mamma, jag väntade på dig", sa han. "Varför är du fortfarande vaken?" frågade jag mjukt. "Jag vill visa dig något." Han räckte mig ett papper. Det var ett skolprov. Längst upp, skrivet i rött, stod ett stort nummer, 100. "Jag fick högsta poäng i klassen", sa Lukas stolt. För ett ögonblick kunde jag inte tala. All trötthet, stress och oro från de senaste åren kändes plötsligt lättare. Jag kramade honom hårt. "Jag är så stolt över dig", viskade jag. Lukas såg på mig allvarligt. "Mamma", sa han, "när jag blir stor ska jag arbeta mycket hårt så att du inte behöver vara trött längre." Hans ord var enkla, men de rörde mitt hjärta djupt. I det ögonblicket förstod jag något viktigt. Barn förstår mer än vi tror. De ser våra svårigheter. De känner våra uppoffringar. Och ibland blir dessa uppoffringar de mest värdefulla lärdomarna vi ger dem. Den natten efter att Lukas hade somnat satt jag vid fönstret igen, precis som jag hade gjort många år tidigare. Men den här gången kändes något inom mig annorlunda. Jag var fortfarande trött. Jag var fortfarande orolig för pengar och framtiden. Men jag var inte längre rädd. Varje dag kunde jag se att mina ansträngningar inte var förgäves. Lukas växte upp till en stark, smart och vänlig pojke. Och det betydde att allt jag gjorde hade ett värde. Ändå väntade ännu en utmaning på oss. En som skulle pröva min styrka mer än någonsin tidigare. Vid den tiden visste jag det inte ännu, men den svåraste stunden i mitt liv låg fortfarande framför mig. Livet har ett märkligt sätt att pröva människor när de redan är trötta. Under många år arbetade jag utan uppehåll. Jag städade hus, arbetade på förskolan och tog ibland extra pass på en liten restaurang i närheten. Mina dagar började före soluppgången och slutade ofta långt efter att Lukas hade somnat.
Vissa människor frågade mig hur jag kunde fortsätta på det sättet. Svaret var enkelt. När man är mamma är det inget alternativ att ge upp. Lukas växte upp till en intelligent och vänlig pojke. Hans lärare berättade ofta hur flitig han var, hur han hjälpte andra elever och hur mycket han älskade att lära sig. Att höra dessa ord gjorde mig alltid stolt. Men de påminde mig också om hur viktigt det var att fortsätta och stödja honom. När Lukas fyllde 15 år hade han en tydlig dröm. Han ville bli läkare. Första gången han berättade det låg jag. Men inom mig kände jag oro. Att bli läkare kräver många års studier. Och viktigast av allt, det kräver mycket pengar. Mer än jag någonsin hade tjänat. Ändå visade jag inte min rädsla. Jag såg på honom och sa samma ord som min mamma en gång hade sagt till mig. Om du fortsätter kommer du att hitta en väg. Lukas studerade hårdare än någon jag någonsin hade sett. Sent på kvällen, när allt var tyst, såg jag ofta att lampan fortfarande var tänd i hans rum. Medan andra tonåringar lekte eller tittade på TV satt han och läste och löste svåra problem. Ibland oroade jag mig för att han pressade sig själv för hårt. Men varje gång jag bad honom att vila låg han och sa: Jag mår bra, mamma. Det här är min dröm. Åren gick snabbt och snart avslutade Lukas gymnasiet. En eftermiddag kom han hem med ett kuvert i handen. Hans ansikte såg allvarligt ut, men jag kunde se en liten gnista i hans ögon. Mamma, sa han mjukt, universitetet har skickat sitt svar. Mitt hjärta började slå snabbt. Vi satte oss tillsammans vid det lilla köksbordet. Mina händer kändes kalla när Lukas långsamt öppnade kuvertet. För ett ögonblick sa vi ingenting. Sedan började Lukas läsa. Han stannade mitt i texten och såg på mig med stora ögon. Vad står det? Frågade jag nervöst. Lukas tog ett djupt andetag. Jag blev antagen, sa han tyst. För en sekund kunde jag inte röra mig. Det kändes som en dröm. Du menar läkarutbildningen? Frågade jag. Lukas nickade. Ja, mamma, de antog mig. Tårar fyllde mina ögon. Jag kramade honom hårt och kände alla år av kamp och uppoffringar på en gång. Men sedan sa Lukas något mer. De gav mig också ett stipendium, lade han till. Jag drog mig tillbaka och såg på honom med förvåning. Ett stipendium. Ja, sa han. De sa att mina betyg är bland de bästa de har sett. De kommer att betala för större delen av mina studier. I det ögonblicket började jag äntligen gråta. Inte tysta tårar, utan djupa tårar födda ur år av oro, trötthet och hopp. Alla de långa nätterna, alla de hårda dagarna, alla uppoffringar, de var inte förgäves. Lukas lade försiktigt sin hand på min axel. Mamma, sa han känslosamt, jag hade inte kunnat göra det här utan dig. Jag skakade mjukt på huvudet. Nej, sa jag. Du gjorde det här genom ditt hårda arbete. Men Lukas log. Du gav aldrig upp om mig, sa han, inte ens när allt var svårt. Hans ord stannade i mitt hjärta under lång tid, för de var sanna. Livet var inte lätt. Det fanns många gånger då jag kände mig trött, rädd eller osäker på vad som skulle hända härnäst. Det fanns nätter
då jag undrade om jag var stark nog att fortsätta. Men varje gång jag kände så mindes jag löftet jag gav när Lukas fortfarande var ett litet barn. Jag lovade att jag aldrig skulle sluta kämpa för honom, och på något sätt gav det löftet mig styrkan att fortsätta. Flera år senare tog Lukas äntligen examen från läkarutbildningen. Dagen för hans examen var en av de stoltaste stunderna i mitt liv. Den stora salen var fylld av studenter i svarta kappor och mössor. Familjer satt tillsammans och applåderade och jublade när varje student gick upp på scenen. När de ropade upp Lukas namn fylldes mitt hjärta av stolthet. Jag reste mig och applåderade så högt jag kunde. När han gick över scenen för att ta emot sitt diplom såg jag den person han hade blivit. Han var inte längre den lilla pojken med en leksaksbil, utan en stark, intelligent och vänlig ung man. Efter ceremonin gick Lukas mot mig genom folkmassan. Han log, men hans ögon var fyllda av känslor. "Mamma", sa han och kramade mig hårt. "Vi klarade det." Ja, vi klarade det. Inte bara han, inte bara jag, utan vi båda tillsammans. I det ögonblicket förstod jag något mycket viktigt. Framgång handlar inte alltid om pengar, berömmelse eller erkännande. Ibland betyder framgång att se någon man älskar växa till sitt bästa jag och veta att man hjälpte dem att nå dit. Idag, när människor frågar mig hur jag uppfostrade min son ensam och aldrig gav upp, ger jag alltid samma svar. Kärlek ger dig styrka som du aldrig visste att du hade. För när du verkligen älskar någon är det inget alternativ att ge upp. Detta är min berättelse. Berättelsen om en mamma som mötte rädsla, kamp och osäkerhet men fortsatte framåt. Inte för att jag alltid var stark, utan för att min kärlek till min son var starkare än varje problem. Och det är därför människor kallar mig mamman som aldrig gav upp. Tack för att du lyssnade på denna berättelse. Om du tyckte om denna känslosamma berättelse och vill lära dig svenska genom meningsfulla historier, vänligen stöd min kanal. Prenumerera på min YouTube-kanal Swedish Tales.